Hej och välkomna tillbaka till Kodsnack. Jag är Fredrik och idag har jag för andra gången med mig Andreas och Svante. Hej! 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 Vad ger er energi på jobbet idag? Kaffe. Kaffe. Och du då, Svante? Just nu så är det är mycket meck. Men det är också kul meck oftast. Ja, precis. Precis. Ja, det kan jag få tillägga. Onboarding ger mig också energi då. Det är roligt. Nya kollegor och lotsa in saker. Mm. Ah, vad spännande. Mm. Det kan vi återkomma till senare. Ja. För min egen del sitter jag och försöker sälja in end-to-end type safety hos min kund. Det är ju rätt vanligt att, nu ska jag inte packa på och lyssna för mycket nya buzzwords, men det är ju rätt vanligt idag att många använder TypeScript i sin frontend. Och jag fick väl en lite så här TypeScript-uppenbarelse på mitt förra uppdrag när vi började introducera end-to-end type safety. Och det vi gjorde då var att använda OpenAPI och generera, vad ska man säga, ett service-klient-lager utifrån Swaggers API. Mm. Så att vi fick TypeScript-definitioner och interface gratis genererat till frontenden. Då kände man väl liksom att man fick type safety genom hela näringskedjan, från databas till backend och upp i fronten. Jag upplever att i alla fall på många situationer i fronten att man åker ut för subtila buggar där det visar sig att det var någon typ mismatching mellan fronten och backend. Ja, just det. Det är ju superintressant. Ja, och jag tänker de som använder GraphQL, de suckar nu och tänker att men det är väl ett icke-problem. Det är nog många som fortfarande är fast med REST API och liknande. Ja, men visst. Jag tänker också att om man är en sån som verkligen vill stenhårt mappa sina egna interface mellan fronten och backend, så gynnas man ändå och den här typen av generering. Man kanske till och med kan generera den mappningen. Så jag skulle vilja slå ett slag för OpenAPI och generera utifrån Swagger. Det känns som du liksom slängde en polett som kan trilla ner för mig nu, för att vi har fler och fler frontends eller frontend-aktiga saker som kör TypeScript. Och vi har börjat skaffa oss API-er som vi liksom dokumenterar, eller hur man nu säger, via Swagger. Så just den där biten att generera. Aha, nu känner jag att det blir en stor vinst här. Har ni flera olika appar så känner jag att det är jättemycket vinning att slippa återimplementera samma HTTP-logik i flera applikationer. Ja, men precis. Jag minns också att i det projektet förra året så behövde jag sällan liksom ner och titta i den manuella Swagger-dokumentationen, för att definitionerna gav tillräckligt bra dokumentation som det var. Så om det kom någon uppdatering med backend så bara genererar man en ny serviceklient och sen så skvätter TypeScript ut felmeddelanden där man har mismatchet. Det är ju klockrent. De har ju plötsligt röjt en ganska många tråkiga steg där, eller manuella pysselsteg. Ja. Så det kan vi se om vi kan slänga med lite länkar till avsnittet. Ja, det måste vi göra. Jag behöver dem för egen del. Men jag tänkte att vi skulle återkoppla lite förra avsnittet. Vi pratade ju om bluffsyndrom och impostersyndrom. Precis. Just TypeScript är en sån grej som kan ge en otrolig huvudvärk för min egen del. När det är väldigt märkliga felmeddelanden, då känner jag mig som en bluff som inte förstår någonting. Men det här kanske också har med att göra att jag inte lägger riktigt ordentligt med tid på att lära mig ordentligt. Framförallt när det kommer till generics och liknande. Nej, det är väl också en sida av bluffkänslan. Så här. Om jag bara hade lagt ordentligt med tid på att lära mig den här saken. Så. Ja, där låter det ju också som att applikationen verkligen gör exakt vad den ska. Om den kan peka ut alla fel som är lättlösta eller lätthittade, så har ju den gjort vad den ska. Och sen kan du då fokusera på vad du ska hålla på med. Vilket ju faktiskt är att fundera på hur ska applikationen funka. Inte bara typ, använder jag rätt typ här eller inte.
Ja, just det. Men jag är ju uppväxt med POP och dynamiska språk, så det är väl också liksom därför jag har lite svårt att verkligen lära mig det här från grunden med typning. Speciellt också då när man kommer in på typ dynamisk kod som genererar kod. Och... Mm. Men vi pratade ju en del förra gången om det kanske vi inte gick in på, men jag fick lite tankar efteråt att vi hade spelat in och man behöver inte bli alltför holistisk, men det går inte att undkomma att det finns många industrier som är uppbyggda på att tjäna pengar på att vi som individer mår dåligt. Ja, det är sant, tyvärr. Och ett sätt som jag tänker att man kan hantera det på, det är ju liksom att knyta näven i fickan lite och säga, nej, de här jäklarna ska inte fan inte tjäna pengar på mig. Nej. Och jag skulle nog också säga liksom, om man lyssnar på den här podden regelbundet, då tror jag nog att man engagerar sig mer än många andra, och då tycker jag att man kan klappa sig på axeln och tänka att man är en bra utvecklare. Ja, precis. Eller åtminstone har ambitionen att bli en bra utvecklare. Det är väl den nivån som man ibland kan känna att då kan man vara nöjd. Ja, precis. Jag är rör mot rätt håll. Mm. Oavsett vilket steg jag är på. Och jag tänkte också när det kommer så här till tillräcklighet och grejer. Vi rekommenderade ju lite läsmaterial och sånt. Men jag är lite kluven, för att det blir så här. Om man redan känner att man inte är tillräcklig, måste man då liksom lägga till ett till måste på sin att göra lista att läsa den här boken, för annars är man inte tillräcklig. Det blir lite... Nej. Jag tror att en nyckel är att försöka hitta ett sunt synsätt på att det man faktiskt gör är bra nog och kunna vara nöjd med det och inte lägga så mycket fokus på allt som man inte gör. Nej, precis. Det är väl en stor nyckel på många sätt. En nyckel är olika stora beroende på hur viktiga man. Så jag skulle vilja slå ett slag för JOMO istället för FOMO. Alltså joy of missing out. Ja, precis. Det är sant, jag är väldigt nöjd med att jag inte har gjort massa saker där som någon annan säkert har gjort. Ja, men jag tror att för många som är liksom högpresterande och overachievers så kan det vara bra att ta ett steg tillbaka ibland. Ja, men precis. Komma ihåg vad det faktiskt är man har gjort också. Det är inte så att jag inte har suttit här och gjort ingenting medan någon annan lärde sig någon ny sak som jag intalar mig att jag borde ha lärt mig. Utan jag har förmodligen gjort något helt annat. Det får man inte glömma bort heller. Ja, exakt. Men jag tycker att det finns någon problematiskt med hela skolsystemet och det här med kontinuerlig förbättring. Det är någonting jag börjat reflektera över nu när man har börjat gå på utvecklingssamtal med sina egna barn. För att de lägger väldigt lite tid på att ge den här bra feedbacken. Det går bra i skolan. Gör vad du kan. Han gör vad han kan till exempel och klarar alla målen. Där lägger man kanske liksom 1% av utvecklingssamtalet. Och sen så efter det så kommer alla de här grejerna. Men vi tycker att han ska bli bättre på det här och det här och det här och det här. Ja. Jag kände igen det väldigt mycket från min egen skolgång när jag började reflektera över det liksom, att man fick alltid höra att det går bra i skolan, klara målen, men så är det det här och det här och det här. Vi hade också velat se det här. När jag tog upp det här med lärarna så blev jag lite stött, så här, det är ju hela poängen liksom, varför ska man inte vilja ha kontinuerlig förbättring? Och det vill man väl, men jag tror att liksom när det blir 99% fokus på det och 1% fokus på att man gör tillräckligt och att man klarar målen, då fostrar det nog den här kulturen av att det inte vara tillräcklig, tänker jag. Ja, men precis. Alltså det blir ju... Jag skulle säga att många av oss har nog det inprogrammerat i vårt undermedvetna på ett eller annat sätt. Ja, alltså jag kan ju tänka på det i jobbtermer också, att det kan ge en känsla av att man aldrig blir färdig med någonting. Jag vet ju själv, om jag liksom skriver ner vad jag vill ha gjort, så är det ju väldigt stor mental skillnad om jag har en att göra-lista som hela tiden fylls på i bakändan mot en
som jag då och då tömmer helt. Absolut. Det känns som det är något åt samma håll. För att om jag har tömt min lista, då, är det ju, då är det, kan det vara riktigt trevligt att sätta mig och fundera på, ja, vilken av de här grejerna skulle jag kunna göra nu då? Och det blir väl lite samma sak som, ja, vad skulle jag kunna förbättra nu då? Om jag nu faktiskt har gjort allting. Men man får den där chansen att känna sig nöjd då och då. Att nu, ja, men jag har nått fram dit jag skulle. Det är härligt. Och det, lite den utmaningen har vi ju inom mjukvaruutveckling med att liksom våran backlog fylls ju på kontinuerligt. Och, och därför är det väldigt, väldigt viktigt att man liksom kan ta ett avstamp och fira framgång. Så att den liksom inte bara blir som ett ekorrdjur. En grej apropå det som du nämnde med typ feedback i skolsystemet och så vidare. Då är det ju ofta att den positiva feedbacken är väldigt generisk och den negativa feedbacken eller förbättringspunkterna är väldigt specifik. Och jag kan känna att jag är svårare att ta till mig generisk positiv feedback. Då känner jag inte att den är genuin. Medans specifik positiv feedback kan jag mycket lättare se och ta in och därför känna att den faktiskt inte ökar på bluffsyndromkänslan lika mycket. Nej, just det. Om de säger att alltså, du är fantastiskt bra på one-on-one-samtal, så är det mycket mer konkret än ja, men du vill väl. Ja, men det är exakt det. Och nu börjar vi komma in på det som jag tänker är dagens ämne, liksom mer grupppsykologi och vad kan vi göra i våran bransch för att skapa bra vanor och en kultur som lite mer främjar positivt tänkande och optimism. Och mitt intresse i det började väl för några år sedan när jag och en kollega, återigen är det Madde som också har Developers Podcast. Vi får bjuda in henne också. Ja, det måste vi faktiskt göra. Vi samtalade om det här med att ofta när någon kommer tillbaka från utbrändhet så är det just liksom när de kommer tillbaka kanske, eller i värsta fall då, eller när man får ett besked att en kollega har gått in i väggen liksom, och man känner att shit, man kanske kunde ha gjort något annorlunda i preventivt syfte. Och alltså, det finns ju olika grader av psykisk ohälsa och det kanske liksom inte går att stävja allt på arbetsplatsen, men jag tror ändå liksom att det finns en hel del grejer som vi kan göra annorlunda. Och jag har gjort en liten lista här som jag tänkte att vi skulle prata om idag. I grunden så på det mest liksom fundamentala planet så handlar det om trygghet och sårbarhet på arbetsplatsen. Och jag lyssnade på en intressant podd om det här under pandemin där det visade sig att på sjukhus i Sverige på 90-talet, då delade man ut en dumstrut efter nattens rond. Och det låter ju helt galet. Man tänker liksom om du sysslar med kirurgi och ska liksom verkligen ha ett annat liv i dina händer. Ja, visst. Och så har man dessutom pressen då på att man kanske får en dumstrut från kollegorna tilldelade efteråt. Då är det såklart att man inte representerar sitt bästa jag på arbetsplatsen. Nej. Och, ja, vad hemskt. Det låter ju helt galet. Och man blir ju inte förvånad att sjukvården går under knäna. Men jag hoppas att de liksom har en annan kultur idag. Och ett annat exempel är ju armén. Jag har själv inte gjort någon tjänstgöring. För jag hade väldigt mycket uppfattning om att det förekommer liksom någon slags mobbingkultur när man gör värnplikten. Jag vet inte hur ni känner det. Nej, jag har inte heller gjort. Jag vet inte om jag hade någon stark bild åt något håll egentligen, men att jag själv inte kände mig lockad av hela upplägget. Ja, men jag tänker också att Hollywood förstärker det liksom. Ja, just det, i en del det. Filmer och så här om. Jag har inte heller gjort värnplikt, men jag vet inte, min bild av det är ju att det är ju inte direkt en plats som uppmanar en till att hantera sina känslor. Det Nej. Är väl inte den stereotypbilden som man har av armén direkt. Nej, det är ju inte det. Men det som blev en liten ögonöppnare för mig var en dokumentär om flygvapnet. För efter varje flygning så hade de en slags retrospektiv.
där man gick igenom flygningen och då gick man laget runt där alla berättade om vilka misstag man hade gjort under flygningen och då applåderade man varandra liksom för att man var öppna med liksom vilka misstag man har gjort. Och det är ju liksom kompletta motsatser mot att dela ut en dumstrut. Och ja, anledningen till att man gör det är för att liksom på en millisekund kan ju något gå väldigt snett i en flygfarkost inom militären. Mm. Och man tänker ju att det är ju knasigt att de inte jobbar så jag mer med. För att där jobbar man ju också med livet som insats kanske om man är ute i fält. Ja, men precis. Att, så då kanske man undrar, ja men ja, trygghet och sårbarhet på arbetsplatsen. Men hur kopplar man det här till mjukvaruutveckling då? De flesta av oss kanske inte kodar mjukvara som påverkar andras liv. En del gör det. Digitaliseringen slår ju sig fram överallt. Ja, visst. Men det första som jag tänker på är att, vi har lite en anda inom industrin. Att man, det är lite tabu att fråga en kollega om hjälp. Därför att ja, en del företag har väldigt hård rekrytering. Och där man kanske grillas väldigt mycket. Och liksom, jag tror att det fostrar liksom att man får den här självbilden av att man ska kunna väl allt och vara självgående. Ja, jag tänker att det måste ju vara stor risk för det när man jobbar som alltså olika typer av konsult också. Jag vet inte, antingen själv får känslan eller att någon annan ger en känsla av att ja, men jag är ju här för att vara expert på min grej. Då kan jag ju inte säga till dem att det här har jag inte koll på. Ja, allra högsta grad kan jag relatera till det. Mm. Men jag tycker det är väldigt fundamentalt för att ett team ska kunna samarbeta. Att man kan ta sig tid och fråga om hjälp. Liksom. Men jag tycker jag har sett det i flera team över åren. Att när vi blir stressade så då blir man ju innesluten. Och man tänker sig att kollegorna har också mycket att göra. Och att ja, då blir det lite kanske tabubelagt att fråga om hjälp. Ja. Men det är också bara... Alltså en grej som jag känner är viktig att bli bekväm med är ju att kunna säga att jag vet inte. Och att inte känna att det är något personligt nedfall. Och sen om man dessutom känner att man kan lägga på men jag kan ta reda på det efteråt. Mm. Då har man ju... dels varit ärlig och dels skapat en liksom möjlig väg framåt, en lösning för ett problem genom att faktiskt säga att jag kan ta reda på det även om jag inte vet just nu. Och att bara vara ok med att inför sig själv och inför andra acceptera att man vet inte allt om ett område. Det är ju ja, det är väl en grundpelare i att lösa allt detta. Det håller jag verkligen med om och precis som då inom flygvapnet så tänker jag att om någon går ut och säger något sånt i team så tänker jag liksom att ge den cred också så att han inte liksom behöver känna att man är lite utanför eller på något sätt annorlunda som vågade säga ifrån utan uppmuntra det beteendet. Ja men exakt. Och just den där, jag kan ta reda på det, det är ju... Det känns som det är nyttigt både för en själv och för alla andra också. Att det blir ja, en sån... Ja, ja, det går ju att lista ut de här sakerna. Man måste inte kunna dem på förhand. Nej, så är det väl att vara utvecklare. Det går ju inte att kunna allt. Det finns otroligt mycket abstraktion idag. Mm. Jag tänker... Men ja, om vi för vidare på rekryteringsspåret. Liksom, jag har själv varit offer för liksom, intervjusituationer där man blir verkligen satt på pottkanten och grillad. Och jag vet inte om det är något ni kan relatera till. Men jag tycker man stöter på många utvecklare som inte gillar att koda på whiteboards och liknande intervjuer. Och liksom... mm. Ja, alltså jag har varit med om ett par sådana intervjuer där det har varit typ frågor som är hyperspecifika. Och det känns som att det som de intervjuar för är just kunskap som man har istället för möjligheten att kunna lära sig att lösa problemen som man ska lösa. Och då kommer man ju förmodligen inte få jättebra kandidater. För jag menar, det är ju ändå så på varje nytt jobb så behöver man lära sig en ny uppsättning problem och ett nytt sätt att lösa de problemen.
Och då är ju det viktiga förmågan att lära sig inte inneboende kunskap. Ja, just det, precis. Ja, jag håller helt och hållet med. Ja, jag kan ju relatera till en sån här i efterhand väldigt uppenbar insikt som slog mig och några kollegor i våran rekryteringsprocess. För vi tycker i alla fall själva att vi är ganska så här avslappnade med varandra. Man har nog en serie med intervjuer som är ganska så här liksom vanliga naturliga diskussioner mellan folk för att känna hur man är tillsammans och så. Och sen så har vi ett litet kodtest bara för att kolla att jo, men personen kan faktiskt ungefär det de säger sig göra. Och det gör man på sin, liksom själv, inte övervakad utan man gör det på datorn och fyller i. Och jag tror att det är så här en timme eller något det tar. Men sen så har vi en gruppintervju kallar vi det. Där man liksom samarbetar med några i det team man eventuellt kommer att jobba med kring en uppgift. Och där är liksom bara tanken, den stora tanken är att känna hur jobbar man ihop och kan man diskutera saker och vad kommer man fram till. Men där kom ju vi på ett tag efter någon av intervjuerna vi hade haft att ja, det var ju jätteuppenbart för oss att det var diskussionen och det som var i fokus och inte liksom kodandet eller lösa problemet. Men vi hade nog inte sagt det alls tillräckligt tydligt till kandidaten. Så för den personen kändes det ju kanske jättemärkligt att jaha, här sitter de och bara väntar på att jag ska lösa deras problem åt dem i den här kodbasen som jag aldrig har sett förut. Det är ju ingen höjd. Även om vi visste att vi bara var där för liksom. Jag tycker det låter som ett klockrent upplägg annars, liksom, för det är ju det man vill egentligen få ut. Hur funkar det i vardagen att jobba ihop? Ja, men precis. Du är inne på det som jag tänkte komma till. Liksom, hur etablerar man psykologisk trygghet så att kandidaten kan maximera sin potential på intervjun? Vilken stämning vill vi ha i rummet? Och jag tänker att man gör det mycket genom att ge explicit tillstånd. För att förhindra det antaganden. När man säger liksom att det är okej att vara nervös. Förklara varför man har den här modellen om för att fiska ut hur det är att samarbeta. Så tar man ner medarbetare på jorden, tänker jag. För jag tänker den största liksom anledningen till att mycket som ska säga, psykologisk ohälsa på jobbet grundar sig nog i liksom att mycket antagande liksom. När det inte, någonting är explicit uttalat så är det väldigt lätt att man får för sig motsatsen, men det behöver nödvändigtvis inte vara så. Ja, men det är ju alltså, jag kan ju bara känna att om jag hade varit med på en sån gruppintervju, även om det hade varit uttalat vad syftet var innan, så hade man ju fortfarande känt att, eller jag hade nog kanske känt att det hade varit en situation som var svår att vara bekväm i. Och om det då inte ens är uttalat på förhand, liksom att detta är för att typ se hur kan vi jobba ihop. Så det är både att företaget ska matcha men också att kandidaten ska matcha. Det är liksom båda sidor. Mm. Utan att vara öppen med det så tror jag nog det är väldigt lätt att det skapar en situation där kandidaten inte alls är bekväm. Nej, men precis. Det hänger så mycket på att man lyckas tänka på att man måste göra sånt uttryckligt. Inte bara för att jag har det i huvudet och vet om det. Eller och till och med mina kollegor har det i huvudet och vet om det. Det hjälper ju inte när det kommer någon utifrån som inte kan läsa våra tankar. Jag har en kompass för det med. För när jag hjälper till med rekrytering på vårt bolag, då tänker jag liksom, vilken känsla vill jag lämna den här personen med? Och jag tänker att man vill att kandidaten ska lämna med fan, det var kul att hänga med de här grabbarna, de vill jag komma och jobba med. Precis. Men ja, det finns ju mycket lingo inom rekrytering, typ cultural fit. Hur bör man reflektera över det? Vad betyder det? Är det någon som berikar eller är det någon som utökar kulturen på bolaget? Ja, precis. Men det är ju kanske lite av ett sidospår. Men det känns ju som att det begreppet används ju även för, vad ska man säga, ondska. Det finns ju vissa företag som är rätt så toxic och som ser det som att deras cultural fit är toxicity på ett ungefär. Just det. Så, jag vet inte, just det begreppet är ett sånt som jag känner, det kan betyda vad som beroende på vem som säger det. Ja, men så är det nog. Absolut. I alla fall Google har gjort en studie
för ett par år sedan om hur man bygger ett bra team. Och de gick in i studien med att de trodde att man skulle hitta faktorer som hade med kompetens och gruppens sammansättning att göra. Men det som man kom fram till var att det fanns en stor anda av vänlighet och samarbete där, och att alla fick komma till tals. Så det är just därför jag tycker att diversity inclusion är väldigt viktigt. Liksom, att... Ja, det är väldigt skönt att höra en sån sak också. Det känns bara, aha, här kan man ha en jättestor konkurrensfördel om man jobbar med de sakerna. De sakerna är ju ganska sådär trivsamma att jobba med, kan jag uppleva i alla fall. Ja, men jag tänker i tech-rekrytering lägger vi ju ofta väldigt mycket fokus på att man ska vara tekniskt tung. Men jag vet inte, när jag tänker tillbaka på de åren som jag har jobbat som utvecklare så känner jag i stor grad att de som har varit de allra bästa programmerarna som man har tänkt, wow, shit, de är verkligen skillade utvecklare. Det har ju oftast varit de som kanske har varit svårast att samarbeta med. Ja, precis. Någon som verkligen är jätteinnischad på den tekniska grejen. Det är inte säkert att man har allt annat eller kan delge det till alla andra heller. Ja, och det, alltså, där handlar det väl också om att skapa en möjlighet för de som kanske inte är extroverta att även de kunna delta i ett projekt eller på arbetsplatsen. Alltså det känns som det är också lätt att det blir för mycket tyngd i att alla ska behöva vara extroverta på det viset på en arbetsplats. Och man behöver ju skapa, alltså med inclusion så handlar det ju om att skapa en plats för alla olika typer, inklusive de som kanske föredrar att vara typ själva. För det mesta. Mm. Ja, men exakt. Alltså det skapar ett inkluderande forum även för de som inte är den som pratar mest i gruppen. Eller oftast. Mm. Eller den som väntar tills alla andra har sagt sitt. Ja, och det är ju inte helt självklart hur man gör det. Men nej. Jag tänker just det här explicita tillståndet, att prata öppet om det, tycker jag hjälper. Det här avsnittet av Kodsnack sponsras av SCB, ja, banken. De söker bland mycket annat utvecklare för området Financial Crime Prevention. I avsnittsinfon så finns det länkar direkt till några av tjänsterna. Men vad gör man egentligen på SCB? Jag frågade någon som faktiskt vet. Ja, jag heter Alexander och jag jobbar på SCB, banken, med deras transaktionsmonitoreringssystem. Oj, vad tråkigt låter det. Men det är ett väldigt coolt system, och med coolt så menar jag att det är väldigt snabbt. Och med snabbt så menar jag 20-30 millisekunder snabbt. Det är snabbt. Det är snabbt. Och vad är det som händer på den tiden? Jo, på de här 20-30 millisekunderna så har vi har lyckats riskbedöma en transaktion. Det vill säga, vill vi utföra den här transaktionen eller inte? Det gör vi på mellan 20-30 millisekunder. Jag som sitter utanför kan ju spontant tänka att ni har nog väldigt, väldigt, väldigt mycket data. Det stämmer. Och det är ett litet trade-off när man tänker så här, okej, när man har med data att göra, då har vi ett spann vi kan röra oss om. Där svarstid är på ena sidan av spannet och flexibilitet är på andra sidan av spannet. Mm. Så har vi mycket data, ja, men då går det att vara väldigt flexibel. Det går att lägga den i en stor lake, det går att konstruera väldigt, väldigt komplexa queries. Men det är ju på bekostnad av svarstiden. Liksom. Ja, just det. Så vill vi ha bättre svarstid, då måste vi röra oss bort från den här flexibla datakällan som är jättestor och har allting som vi vill ha till någonting mindre, mindre flexibelt. Det är liksom, tänk dig att vi målar in oss i ett hörn, men vi måste vara väldigt smarta när det gäller vilket hörn vi målar in oss i. Just det. Det är en väldigt bra liknelse. Exakt. Välvalt hörn. Välvalt hörn. Ja. Det finns tre sätt, kan man väl säga, den heliga treenigheten på hur man behandlar data för att få det snabbt. Liksom. Mm. Man kan prejoina data i tabeller. Man kan preaggregera dem. Och sen så kan du pre-cuba dem. Cuba, att kubera, är väl ett litet underligt sätt. Man kan tänka det som att liksom, vi har en flerdimensionellt datasätt. En matris i flera dimensioner.
Just det. Så att när vi då har pre-joinat, vi har pre-aggregerat och vi har pre-cubat vår data, då lyckas vi göra uppslag i konstant hastighet. Ett uppslag i databasen ger oss svar på komplexa queries. Liksom. Mm. Så när vi har datat i data laken, den är ju då väldigt flexibel. Den är inte så snabb och där kan vi slänga in vilken query som helst. Vi pre-joinar data, det vill säga vi plockar lite olika tabeller, vi joinar ihop dem. Vi slänger in dem i vanliga databaser som Elasticsearch eller Postgres. Liksom. Där har vi vårt vanliga svarstid. Liksom. Det är våra vanliga databaser, det är de vi utgår ifrån. Så där kan vi pre-joina och pre-aggregera. Så att vi kan kolla, vill vi ha, om vi är en frukthandlare, liksom, ja, men vi vill ha färg på frukten och vi vill ha vikt på frukten i samma tabell, då prejoinar vi dem så att vi slipper göra uppslag till data laken och traversera över tabeller som säkert ligger utspridda över olika noder. Mm. För att joina det här, vi slipper skicka dem över nätverket, vi slipper shuffla, vi slipper reducera ihop det till en nod som sedan servar appen. Utan det här är då redan prejoinat och lagt i en vanlig databas. Liksom. Så redan där har vi gjort en besparing i tid. Liksom. Just det. Nästa steg blir då att aggregera datat. Mm. För att fortfarande, om vi vill göra aggregationer, man vill gärna summera, man vill hitta maxvärde, minvärde liksom, och sådana och såna grejer. När vi behöver göra det så behöver vi fortfarande liksom gå igenom hela datasättet. Mm. Och det tar tid att kolla på varje rad och summera. Så att om vi vet att vi har data sig som kommer in varje timme, kan vi aggregera över 24 timmar så att någon gång i framtiden när vi vill göra aggregationer över en månad, då behöver vi bara titta på 30 stycken entries i våran databas, en för varje dygn istället för varje timme för varje dygn. Så ja, just det. När vi har preaggregerat, då blir det ytterligare lite snabbare. Mm. Men vi har inte lyckats komma in till det här constant speed-uppslagningen ännu. Det får vi när vi blandar in de här flera dimensionerna i datasättet. Mm. Typ frukthandlaren igen då. Liksom. Vi kan ha olika dimensioner i vårt kuberade dataset som handlar om färg, vikt, ursprung och skördetid till exempel. Mm. Och varje dimension har ju då lite olika mätpunkter. Så att vi räknar ut helt enkelt medelvikten på alla röda frukter, medelvikten på alla gröna frukter, medelvikten på alla gula frukter och så vidare. Och så vidare. Och så sparar vi det här i kuben. Och då kan vi liksom med våra två dimensioner medelvikt och färg få ut en medelvikt på den färgen jättesnabbt. Bara ett enda uppslag för att det har vi liksom redan räknat ut. Och då kan man göra queriesarna hur komplicerade som helst. Det gäller bara att räkna ut dem i förtid. Liksom. Medelvikten på röda frukter med skördetid i januari från Skåne. Mm. Ja, men det är jättemånga dimensioner. Då blir kuben jättestor. Just det. Men fortfarande jättesnabb. Och sen är det bara inom citationstecken att se till att uppdatera allt så ofta det behövs. Ja, exakt. Att uppdatera data i en datakub, det är ju, folk har visat att det är ett NP-komplett problem. Så att det, nej. Ja, exakt. Så att det finns ju ingen optimal lösning. Så att där gäller att vara lite smart om du har en stor och jobbig datakub. Det här var ett utdrag ur mitt snack med Alexander. Resten hittar du i slutet av avsnittet. Återigen, länkar till några av tjänsterna finns i avsnittsinfon och SCB finns såklart på scb.se. Tusen tack till SCB för att ni sponsrar Kodsnack. Vi hade vår första konferens nu i höstas efter pandemin och alla skulle ses igen. Och så många nyanställda under pandemin som inte har sett eller träffat någon annan. Och då gick jag ut med att ja, men när ni hänger i grupper och sånt, lämnar jag en lucka liksom så att det är synligt att någon kan komma och vara med och ja, just det. Delta i diskussioner och kommer det med någon ny så lämna en ny lucka så att ytterligare någon kan komma in. Just det, det är ju väldigt så enkel och tydlig grej. Tänker jag rätt effektivt också. Alla de här explicita grejerna, det handlar ju mycket om att iterera och tänka och försöka tänka i nya banor och utmana normer. Ja, men exakt. Och lite också, kanske inte göra det för stort och dramatiskt heller. Jag tänker sådana grejen att lämna en lucka i cirkeln med folk. Det är en väldigt så enkel och tydlig sak samtidigt som det för med sig en massa positiva saker utan att man behöver tänka jättehårt på dem samtidigt. Man känner inte att man behöver ändra hela sitt mingelbeteende, om man säger så, för att få till en förändring. Ja, alltså det kan ju vara
Om man är i ett sånt sammanhang och man inte känner så många, så en sån liten grej kan ju ha enormt stor impact. Mm. Nästa grej jag hade på listan, det är den här mytomspunna merge request och code review. Jag känner väl mer och mer med åren att det är verkligen byggt för att froda psykisk ohälsa, eller man ska säga. Vi säger ju ofta att vi har code reviews liksom för att säkra upp kvalitet, sprida kunskap och så, men jag blir mer och mer tveksam, för vad jag gärna hade sett är ju mer att man går in i en code review med att man ska liksom hylla kollegas arbetsinsats, inte bara liksom hitta grejer och nitpicka på, utan gärna visa extra uppskattning på grejer som de har löst på ett bra sätt. Men det jag också sett i olika team och organisationer är att ofta får man ju reviewa någons kod i, vad ska man säga, en feature som man själv inte är insatt i, och då tycker jag, då hamnar det lite second hand. Jag tänker att i team där det finns mycket psykologisk trygghet och där man har stor tillit till varandra. Jag vet att en del team på Microsoft kör detta, liksom, då har man inte ens code review som de flesta andra har det, utan då är det mer liksom kollaborativt i början av en feature i form av parprogrammering och liknande, och sen så pushar man sin code direkt till sin master. Jag vet inte, jag känner väl att code reviews är en förstärkare i att om teamet är sunt och har en öppen kultur, så är det för det mesta positivt. Om teamet redan är har en dålig kultur och mycket negativitet, då gör det bara värre. Så jag ser inte det som en orsak till problem, utan snarare att det visar var problemen redan var. Det är min bild. Ja, jag tänker att det kan vara både och. Som jag har sett det i en del team genom åren är att det ofta blir liksom att man måste tjata på kollegor, dels för att de ska ta sig tid och reviewa requests, och det så liksom, ja, men då är det hela den här cirkeln med att man har mycket att göra och att det kanske är en stressig vardag. Men också att det ofta liksom blir kommentarer som är lite mer av en, alltså, neutral karaktär, och men jag tycker liksom det är ett bra forum i coderummet, tycker jag, att ge varandra positiv feedback om man inte har det på någon annanstans i sin process. Ja, men och det är också ett väldigt bra forum att ställa frågor. Alltså när jag har varit ny in i team där det redan finns en stor kodbas, då är det ju det bästa sättet att lära sig är ju att code-reviewa och ställa frågor. Inte bara om koden som har skrivits, utan typ så, varför grejer är strukturerade som de är. Det är ju ett sätt att lära ut också. Och jag tror som om man är junior eller känner sig osäker på kodbasen, så att code-reviewa är nog ett väldigt bra sätt att typ så få en bättre känsla för ens jobb. Det håller jag med om, och jag skulle uppmuntra fler till att ta sig tid att kanske ringa den som har lagt upp merge requesten och ställa de här frågorna. Liksom. Säga, hej, jag tänkte titta på din kod. Kan inte du förklara lite dina ändringar, vad de gör och så? Men det, för den verkligheten jag har mött är väl snarare att tvärtom, att det kan vara mycket så här kommentarer, typ så här, har du testat det här och det här funkar inte? Ja, men det är inte säkert att det betyder att man inte har testat. Det kanske bara är att man har tittat från ett annat perspektiv. Och då kan man ha en liksom mer vänlig ton. Så att jag upptäckte ett problem när jag testade det här flödet. Är det något du också stött på? Ja, precis. För
jag har sett väldigt många gånger liksom att när man tycker att det är för mycket misstag och liknande i code reviews, då vill man gärna ta till defensiven och sätta på upp avancerade templates som man ska fylla i och ännu mer liksom striktare arbetsflöden med checklistor man ska följa. Och jag tror inte att bara det skapar ännu mer stress i ett team om att ha för avancerade liksom arbetsflöden. Då tror jag att man behöver gå tillbaka och jobba mer med tilliten till varandra. Ja, men precis. Alltså, ja, man har en dålig kurva, så det var mer process och krav på dig. Det känns ju spontant inte som att jag är någon gladare. Alltså, jag tror ett grundproblem är att inom många organisationer så har man inte helt definierat varför man har code reviews. Alltså, är det för kunskapsspridning eller är det för att se till att koden som kommer in faktiskt funkar? Eller liksom, man har inte definierat varför man utför ritualen. Och då blir det ju också svårt att veta typ så, hur code reviewar vi på ett sätt som faktiskt uppnår det som vi försöker göra. Ja, just det. Och jag menar, en anledning kan ju bara vara kunskapsspridning. Sen är det säkert vissa organisationer där det faktiskt är typ, vi behöver se till att koden funkar. Och det är därför man har code reviews. Men då tror jag inte man har så mycket tillit till sina utvecklare. Mm. Så jag vet inte, jag tror att bara definiera varför man håller på med det är en typ ett bra ställe att börja. Jättebra tips tycker jag. För jag tror att många gör det bara för att det är branschpraxis. Ja, precis. Jag vet inte om jag har bestämt mig riktigt ens personligen. vad code reviewen har för mål. Jag har med humörs. Nej, det finns ju lite olika skolor. Liksom är man tillåten att släppa ut buggar i produktion, då tror jag att man gör färre av den. Därför att då tar man nog ett större ägande för hela processen. Men jag tänker liksom, det jag ser ofta är liksom den här, att man tar till sig den här negativa manteln så fort det är någonting med en code review. Liksom att, ja, har du verkligen testat det här flödet? Eller jag tänker att man kan ha en lite mer positiv tongång i code review och känna att det är kul att reviewa någon annans kod och att visa uppskattning för den arbetsinsatsen som en kollega har gjort. Det tror jag liksom kan ge mycket mer glädje på arbetsplatsen. Ja, det känns lite som, är det så att vi pratar åt hållet att också göra code reviews till, alltså så mycket av dialog som möjligt? För jag tänker, alltså vi säger så här, så, ja, men diskutera mer, hylla mer, prata igenom saker mer. För jag tänker så här, jag kan ju se framför mig en mer negativt fokuserad code review som också dessutom levereras i form av en punktlista på här, rad 76 ser ut så här, borde vara så här, rad 96, det här. Och hela den här komponenten borde brytas ut till en egen fil. Alltså det beror väl på just vad det är man försöker uppnå. Om det är att se till att typ alla har koll på vad som görs och kunna ha en diskussion gemensamt om typ hur vill vi göra saker, då blir det ju mycket mer utav en dialog. Annars typ, om allt man vill göra är att kolla typ så, någon har följt vår linter, då kan man ju lika gärna bara automatisera det. Ja, precis. Ja, jag är sugen på en diskussion på jobbet nu. Nej, men det tycker jag låter rimligt. Jag tycker liksom då och då måste man ju liksom lyfta på hakan och fundera på hur vi jobbar och varför vi gör på vissa saker. Liksom, man kanske har taktat på i 5 eller 10 år och det går liksom att göra saker annorlunda. Jag tror att det kan vara sunt ibland och liksom bara skrota en hel backlog och liksom man ska kunna nästan återskapa de viktigaste och mest affärskritiska ärenden varje morgon utan att ha det undanstoppat i en frysbox.
Just det. Det tror jag nog gäller väldigt mycket inom vår bransch. Det finns ju det här begreppet som heter cargo culting, vilket ju är ungefär att bara fortsätta med ritualer utan att fundera på om ritualerna faktiskt gör något eller om anledningen till att man gjorde ritualen ifrån början fortfarande finns kvar. Just det. Och det känns som det är väldigt många grejer inom vår bransch som folk bara fortsätter att göra utan att fundera på, gör detta faktiskt något positivt? Och det som jag har känt av det mest på är ju många olika av Scrum-ritualerna känns som att det är sådana där folk har köpt in hela konceptet Scrum och inte funderat på vilka bitar utav det passar faktiskt för oss. Nej, precis. Och Scrum själv och säkert många andra grejer också bidrar ju lite grann och säger att ja, men gör du inte alltihop så här så är det inte Scrum. Och då tänker folk att då måste jag göra alltihop. Fast det de säger är att nej, men du kan ju göra bitar men kalla det inte Scrum. Ja, och det blir ju också lite av en sån gatekeeping i att alla ska måste följa mitt regelverk för annars får de inte kalla sig för liksom en adherent till reglerna. Ja, just det. Men jag tror på väldigt många såna här grejer så handlar det om att faktiskt sätta sig ner och kritiskt fundera på varför gör vi det. Och när man väl vet det, då kan man börja fundera på, jo men uppnår det faktiskt sitt mål? Mm. Ja, precis. Dela upp det också. Ja. Så man inte smyger ihop de två till en sak, utan faktiskt delar på det. Inom frontend-världen så finns det ju jättemycket ritualer som är liksom kopplade till att stödja Internet Explorer. Jag tycker att det borde ju dö ut någon gång. Där tror jag definitivt att man kan tänka annorlunda. Mm. Nu har ju till och med Google släppt stöd för det på sin sökning. Så jag menar, då borde ju alla andra kunna sluta med de ritualerna. Man hoppas ju det, man hoppas ju det. Ja, men det finns ju väldigt mycket uppbyggt kring det där Babel och liknande. Liksom, det kan finnas anledningar att använda det fortfarande. Men jag tror också att det är en del situationer kan man ifrågasätta om man verkligen behöver det. Ja, det är ett lite annat spår, men jag funderar ofta över sånt. Så här, hur många av alla grejerna som man alltid drar in behövs egentligen? Ja. Men ja, lite utanför ämnet kanske. Men jag tror ju utvecklare är långt mycket bättre på att på det viset ifrågasätta sina tekniska bitar än de är på sina sociala bitar eller liksom jobbmässiga bitar. Det känns som att vi är generellt sett rätt så dåliga på att faktiskt fundera på varför vi gör saker som vi gör. Ja, men precis. Alltså, det är väl en sån där... Eller jag tänker att det är lite en sån här grej att man har den här mentaliteten. Men jag vill ju lösa en sak en gång. Och sen så vill jag kunna luta mig på den lösningen för all framtid. Och det tänker jag, det bidrar väl, eller riskerar väl att bidra till såna här problem. För man tänker att, ja men så har vi gjort. Det är någon som har kommit fram till att det var bra. Att det var det bästa alternativet. Så det är bäst att fortsätta så. Men vi har ju faktiskt ett naturligt forum för reflektion i agila processen. Retrospektiv. Mm. Och det tycker jag är underskattat att utvärdera för framgång. Jag tycker att det är ofta liksom mycket gnäll på retron om att vi borde planera refaktoreringar bättre. Eller ja, som man var inne på innan, alla borde testa sina merge requests bättre. Och jag tänker det blir sällan så konkret av det, liksom någon action plan. Hur ska vi planera refaktoreringar bättre? Liksom, det blir inte lösningsorienterat. Och jag tänker att man kan bli bättre på att använda retron till att ställa sig frågor som hur har vi lirat ihop? Har vi gett varandra feedback? Har vi bett varandra om hjälp? Ja, det där är ju jättespännande när jag tänker på våra retron. Som är en av mina favoritpunkter i processen dessutom. För jag tycker det har gett oss väldigt mycket och det funkar rätt bra.
Men det är ju kul, apropå prata om positiva saker, när vi har satt upp våra plus och minus så tar vi bort alla plussen och sen så röstar vi vilka minus vi ska diskutera. Man kanske inte skulle slänga bort plussen så där. Man kanske skulle bygga någon diskussion kring dem också. Det tror jag att jag skulle kunna, jag tror det är minst lika viktigt att prata om plussen, absolut. Det är ju det här att var lägger man vikten liksom, på det som är bra eller det som är dåligt. Och jag tycker att jag jobbar jättemycket med att liksom säga saker som jag önskar att de vore, för att då blir det någon slags uppmaning till mig själv att så här vill jag agera eller så här vill jag att det ska funka. Mm. Så då rör man sig ditåt. Jag brukar ju gilla stop, start, continue. Alltså som de tre segmenten av en retro. Och framförallt att avsluta med continue. För då är det liksom det som faktiskt har gått väl är det sista man snackar om på mötet. Vilket brukar få alla att lämna med en lite mer positiv känsla. Mm. Ja, men det är ju också en sån där bra psykologisk idé. Det sista man gör är det som sätter minnet efteråt av hur det var. Mm. Så ta minuslöparna först och sen plus. Ja, precis. Precis. Mm. Det är det vi ska göra. Det är kul. Det är kul, för jag har också pratat om nyligen att alltså retot är väldigt bra, men det var länge sedan vi varierade det. Det borde kunna finnas fler saker att skaka ut. Så nu har jag plötsligt gäng idéer på variationer. Det är strålande. Ja. Vi hade tre små grisar tema på senaste retron. Alltså, då ska man dela upp i tre kolumner om pinnhus och sen stenhus. Jag kommer inte riktigt ihåg. Men det är ju den här gamla klassiska sagan om när vargen kommer och huffar upp och ett av husen nu. Så det går ju att sätta teman som varierar, men det är ju mer eller mindre samma sak egentligen då. Ja, men det är bra för tankarna att få lite olika formuleringar på det. Jag tänker också att man kan försöka härma förälskade par. När man är nykär i en relation, då är man ju ofta väldigt nyfikna på varandra och man vill veta mer om sin partner. Hur tänkte du nu? Berätta mera. Och till skillnad då från när man har kanske varit gift i 10 år, då är det mer så här, tyst, jag orkar inte höra mer. Jag vet precis. Jag vill bara sitta bakom min skärm och koda. Jag tror att alla utvecklare kan känna så liksom, att fan, man kan inte jobba med datorer. Jag vill bara vara i fred bakom min skärm. Men ja, precis, precis. Alldeles för sant. Nej, men mental hälsa på jobbet, det är väl utmanande, därför att det är svårt att känna sense of urgency för sig själv, och det är därför jag tänker att man måste hjälpa varandra. Det är precis som med kost, liksom, det är lättare att välja en kanelbulle än en broccoli när man har dem framför näsan. Precis, speciellt när det är bästa kanelbullar som jobbet köper in till fikarasterna. Många nivåer i det. Och går man in i en bokaffär så liksom kryllar jag böcker om självhjälp. Hur du blir ett bättre jag, hur du tar hand om dig själv, hur du blir bra på att baka, eller vad som helst. Men där, det finns ju liksom, ja, men det som jag sa innan, det finns liksom en enorm industri. Men där är ju inga böcker som handlar om typ så här, ja, hur hjälper du en kollega att få en kick i hans arbetsdag? Just det. Och i den liksom dopaminöverskottfyllda världen som vi lever i digitalt, så tror jag att om man har svårt att känna fulfillment, så är det bra att praktisera empati och generositet regelbundet. Om vi ska ta ett exempel, liksom om Svante, du frågar mig om hjälp med någon .NET-problem, och om jag köper en kurs till dig som är värd 10 000 kronor, det kanske känns fint, men det kanske inte hjälper dig här och nu med det problemet du hade, utan du kanske hellre hade uppskattat om jag satt 30 minuter med dig och hjälpte att förklara. Men liksom
långsiktigt kanske det hade varit mer värde ur den här kursen än vad jag kan hjälpa dig med på 30 minuter. Men liksom när vi ger varandra tid så bygger det en slags förtroende. Därför att tid är ju något som vi har lika mycket av allihopa. Oavsett om vi bor i villa eller lägenhet eller om man har hög eller låg lön. Eller om alltså, tid har alla lika mycket. Och du kan ju investera pengar och eventuellt tjäna pengar. Men investerar du tid så får du aldrig tillbaka den. Och det är fullt rimligt att någon lyssnare tänker just nu liksom att ja, den här tiden får jag aldrig tillbaka. men det är sorry också, not sorry. Alltså, att typ hjälpa varandra rent konkret, det är ju, alltså, det bygger ju också en relation. Det skapar ett lättare sätt att ha en vidare diskussion om hur grejer funkar. Alltså bara att sitta ner och typ jobba ihop med folk är ju enormt mycket värt oavsett allt det andra. Mm. Det är ju det, för det reglerar ju hormonbalansen i kroppen. Men liksom, det är ju en risk, fyller vi ser den, liksom att ge någon av sin tid. Det är inte säkert att den personen finns där och backar en när man själv behöver hjälp. Men i en del sammanhang kanske det är värt att ta den risken och sen så liksom får man leva på hoppet att ju mer man ger av sig själv till andra, desto mer får man tillbaka på lång sikt. Ja, men exakt. Exakt. Jag tänker också att alltså, försöka tänka mer att det här att prata med andra och hjälpas åt eller lyssna på vad andra gör och hjälpa till med problem så att det är faktiskt är en del av jobbet. Att inte bara falla i den där fällan och också tänka att amen, det jag är här för är ju att skriva kod på precis den ticketen som jag har här. Men det är ju inte många gånger som vad ska man säga, organisationen som helhet eller produkten som helhet eller så kommer långsammare fram av att jag tar en paus från min ticket och hjälper någon annan att lösa ett problem. Ja, det är lite problematiskt tycker jag, för det är ju inte din ticket, det är ju organisationens ticket. Ja, men precis, precis. Men det är lätt att tänka att det där att jag lägger den åt sidan 10 minuter för att stötta någon annan med någonting. Just det, för på daily nästa dag så får man ju frågan hur det går med sin ticket av den då som leder daily. Ja, det håller jag med om. Det främjar ju inte en stressfri vardag direkt. Nej, men precis. Jag menar, mitt jobb är att ta saker framåt, inte att ta just den här specifika saken framåt. Eller någonting sånt. Nej, men jag tror inte att man behöver jättestora investeringar för att få små skillnader. Liksom, det kan vara en sån enkel sak som att istället för att svara på ett mejl så kan man, alltså, om man tänker liksom, om man tycker att en kollega gjorde ett bra jobb på någonting, man kan ju berätta det på dailyn också till exempel inför alla. Det kanske bygger ett större förtroende än att slänga iväg en rad på Slack. Ja, men verkligen. Eller bara att skriva det öppet i en Slack-kanal istället för i ett privat meddelande. Alltså bara att vara mycket mer öppna. När man inte bara har frågor eller något sånt, utan faktiskt också skriva typ detta gick bra eller denna personen gjorde något bra. Tror jag nog är sådär. Det är underskattat att överkommunicera den typen av grej. Ja, det är väldigt bra poäng. Jag håller med. Jag tror att goda vanor får vatten på ringarna. Eller ringar på vattnet. Just det. Men man behöver vatten för att kunna få ringa på vattnet. Ja. Nej. Det behöver inte vara så enorma saker. Ja, små saker som går åt rätt håll. Fler ringar. Ja. Mycket att prata om idag. Jag känner att man var skönt att få prata ut om allt som man har burit på under pandemin. Ja, men precis. Mycket på sin egen kammare och reflekterat. Ja, det var väldigt, väldigt skönt. Jag kände att jag dessutom fick en hel lista med bra idéer på saker att
Och kolla det på. Det är klockrent. Och är det någon lyssnare som har funderingar eller tankar så är det bara att ta kontakt på Slack. Vi fick, fick ju bra feedback från förra avsnittet. Och... det var superkul. Väldigt mycket diskussion. Och precis, det finns en länk direkt till Slack på hemsidan och sånt där också nu för tiden. Förr var man tvungen att skicka ett mejl, men nu har vi kommit över det. Man får skicka mejl också, naturligtvis. Men, men Slack är ju trevligt eftersom vi ser allihopa där. Alla kan vara med och diskutera. Ja, men då så. Då tackar vi väl igen för att ni ville vara med. Det kanske blir ännu fler diskussioner framöver. Jag hoppas nästan det. Ja, det är inte omöjligt. Tack så mycket. Tack, tack själva. Hoppas att ni får en fortsatt bra dag. Och du som lyssnar också. Detsamma. Let me put it this way, Mr. Raymer. Tusen tack för att du lyssnar på Kodsnack. Vill du stödja oss, tipsa en bekant om podden eller lämna en recension i till exempel iTunes. Du kan också köpa prylar med Kodsnacktryck eller stödja oss med en kaffe på coffee.com. Alla länkar och alla avsnitt finns på kodsnack.se. Vem är du och vad gör du? Ja, just det. Jag heter Alexander och jag jobbar på SEB, banken, med deras transaktionsmonitoreringssystem. Oj, vad tråkigt låter det. Men det är faktiskt lite småroligt ändå. För att det är ett väldigt coolt system. Och med coolt så menar jag att det är väldigt snabbt. Och med snabbt så menar jag 20-30 millisekunder snabbt. Det är snabbt. Och vad är det som händer på den tiden? Jo, på de här 20-30 millisekunderna så har vi har lyckats riskbedöma en transaktion. Det vill säga, vill vi utföra den här transaktionen eller inte? Det gör vi på mellan 20-30 millisekunder. Det är ju ganska raskt. Det är väldigt raskt. Hur lyckas man med det? Jag vet inte. Den förklaringen kanske är lite längre än vad som får plats, men ungefär. Ja, exakt. Det finns egentligen två stycken nycklar för att lyckas med att uppnå den här snabbheten då. Det ena är att ha snabb, skalbar systemarkitektur. Mm. Och det andra är att vara väldigt smart när det gäller att behandla data. Mm. För varje uppslag vill vi jämföra med data som vi har. Jag som sitter utanför kan ju spontant tänka att ni har nog väldigt, väldigt, väldigt mycket data. Det stämmer. Och det är ju ett litet trade-off när man tänker så här, okej, när man har med data att göra, då har vi ett spann vi kan röra oss om. Där svarstid är på ena sidan av spannet och flexibilitet är på andra sidan av spannet. Mm. Så har vi mycket data, ja, men då går det att vara väldigt flexibel. Det går att lägga den i en stor lake, det går att konstruera väldigt, väldigt komplexa queries. Men det är ju på bekostnad av svarstiden. Liksom. Ja, just det. Det håller ju inte riktigt. Nej, precis. Så vill vi ha bättre svarstid, då måste vi röra oss bort från den här flexibla datakällan som är jättestor och har allting som vi vill ha till någonting mindre flexibelt. Det är liksom, tänk dig att vi målar in oss i ett hörn, men vi måste vara väldigt smarta när det gäller vilket hörn vi målar in oss i. Just det. Det är en väldigt bra liknelse. Exakt. Välvalt hörn. Välvalt hörn. Ja. Det finns tre sätt kan man väl säga, den heliga treenigheten på hur man behandlar data för att få det snabbt. Liksom. Mm. Och man kan prejoina data i tabeller, man kan preaggregera dem och sen så kan du precuba dem. Cuba, att kubera, är väl ett litet underligt sätt. Man kan tänka det som att liksom, vi har en flerdimensionellt datasätt. En matris i flera dimensioner. Just det. Så att när vi har prejoinat, vi har preaggregerat och vi har precubat vår data, då lyckas vi göra uppslag i konstant hastighet, constant speed, det vill säga ett uppslag i databasen ger oss svar på komplexa queries. Liksom. Mm. Oavsett vad så blir det. Ett svar på en viss tid. Precis, precis. Mm. Så när vi har datat i data laken, den är ju då väldigt flexibel, den är inte så snabb och där kan vi slänga in vilken query som helst. Vi prejoinar data, det vill säga vi plockar lite olika tabeller, vi joinar ihop dem
Vi slänger in dem i vanliga databaser som Elasticsearch eller Postgres. Liksom. Där har vi vårt vanliga svarstid. Liksom. Det är våra vanliga databaser, det är de vi utgår ifrån. Ja, just det. Så där kan vi prejoina och preaggregera. Så att vi kan kolla, vill vi ha, om vi är en frukthandlare, liksom, ja, men vi vill ha färg på frukten och vi vill ha vikt på frukten i samma tabell. Då prejoinar vi dem så att vi slipper i göra uppslag till data laken och traversera över tabeller som säkert ligger utspridda över olika noder. För att joina det här, vi slipper skicka dem över nätverket, vi slipper shuffla, vi slipper reducera ihop det till en nod som sedan servar appen. Utan det här är då redan prejoinat och lagt i en vanlig databas. Liksom. Mm. Så att då slipper vi all den här nätverks... hoppa runt i nätverket och joina data när vi har prejoinat det. Så redan där har vi gjort en besparing i tid. Liksom. Just det. Och nästa steg blir då att aggregera datat. Mm. För att fortfarande, om vi vill göra aggregationer, man vill gärna summera, man vill hitta maxvärde, minvärde liksom, och såna grejer. När vi behöver göra det så behöver vi fortfarande liksom gå igenom hela datasättet. Mm. Och det tar tid att kolla på varje rad och summera. Så att om vi vet att vi har data säg, som kommer in varje timme, kan vi aggregera det över 24 timmar. Så att någon gång i framtiden när vi vill göra aggregationer över en månad, då behöver vi bara titta på 30 stycken entries i vår databas, en för varje dygn istället för varje timme för varje dygn. Så ja, just det. När vi har preaggregerat, då blir det ytterligare lite snabbare. Mm. Men vi har inte lyckats komma in till det här constant speed-uppslagningen ännu. Det Nej. Får vi när vi blandar in de här flera dimensionerna i datasättet. Mm. Typ frukthandlaren igen då. Liksom. Vi kan ha olika dimensioner i vårt kuberade datasätt som handlar om färg, vikt, ursprung och skördetid till exempel. Mm. Och varje dimension har ju då lite olika mätpunkter. Så att vi räknar ut helt enkelt medelvikten på alla röda frukter, medelvikten på alla gröna frukter, medelvikten på alla gula frukter och så vidare. Och så vidare. Och så sparar vi det här i kuben. Just och då kan vi liksom med våra två dimensioner medelvikt och färg få ut en medelvikt på den färgen jättesnabbt. Bara ett enda uppslag för att det har vi liksom redan räknat ut. Och då kan man göra queriesarna hur komplicerade som helst. Det gäller bara att räkna ut dem i förtid. Liksom. Medelvikten på röda frukter med skördetid i januari från Skåne. Mm. Ja, men det är jättemånga dimensioner. Då blir kuben jättestor. Just det. Men fortfarande jättesnabb. Och sen är det bara inom citationstecken att se till att uppdatera allt så ofta det behövs. Ja, exakt. Det är ju det där med uppdatera, det är ju ett intressant problem. Mm. Att uppdatera data i en datakub, det är ju, folk har visat att det är ett NP-komplett problem. Så att det, nej. Ja, exakt. Så att det finns ju ingen optimal lösning. Så att där gäller att vara lite smart om du har en stor och jobbig datakub. Ja. Så att ja, det gäller återigen, vara smart. Var smart för att kunna uppdatera på ett bra sätt. Ja, just det. Så där finns det ingen generell lösning, utan det gäller att veta vad man själv har för datasätt i princip. Vad man kan göra för att hitta en bra lösning. Och hitta någon heuristik som funkar för ens eget use case. Liksom. Ja, just det. Och så, för man kan aldrig sitta och vänta på det heller. I princip. Nej, exakt. Ja, det, och sen så antar jag att den kuben i princip ligger väldigt nära till hands i ramminnet på en maskin någonstans för att vara så snabbt som möjligt. Oh ja, den är ju placerad precis in till applikationen som serverar kunden riskbedömningen då liksom. Mm. Så att vi behöver inte gå över nätverket långa vägar. Den ska vara precis så nära. Den ska vara så nära datan som serveras som möjligt helt enkelt. Ja, det är något fint med så här lösningar som behöver vara så här högpresterande. Så det kommer så många så intressanta optimeringar. När man, ja, men den måste fysiskt, vi ställer maskinen fysiskt här för att nu kommer den närmare där den behöver vara. Och, ja, men det här ska ligga i minnet och det ska vara förutsäkrat. Inga så här, ja, men vi köper in det här generella cache-lagret för det är bra. Nej, men det räcker inte. Exakt. Det är mycket tankekraft bakom varenda liten del i systemet.
Ja. Och det dyker upp grejer som så här, där man inte tänker att det ska dyka upp grejer. Till exempel, jag nämnde att vi har ett system av mikrotjänster och de snackar över Kafka. Och då finns det ju något intressant med de här meddelandena som man lägger på Kafka-kön. Lite generellt bara, Kafka är ett kösystem där du kan lägga, som du kan buffra meddelanden mellan applikationer på. Just det. Så att du har producenter som producerar meddelanden och sen så har du konsumenter som konsumerar meddelandena. Och de här meddelandena som du lägger på Kafka-kön, eller Kafka-topiken heter det. När du lägger dina meddelanden på topiken, då vill du inte att meddelandena ska vara för små. För varje meddelande har en liten en overhead i att processeras. Ja. Exakt, så att du vill gärna ha ett större meddelande jämfört med två mindre meddelanden. Och med mindre meddelanden så menar jag några hundra bytes. Några hundra byte är ett litet meddelande. Större meddelande, det är liksom några kilobyte. Ja, just det. Och då kan det gå ganska många små meddelanden på ett stort. Precis, precis. Så därför så märker vi att men då vill vi undvika att ha massor med små meddelanden som har den här overheaden. För att det kommer ingen vart med den overheaden. Det är ett nödvändigt ont. Så minimera overheaden, det får vi genom att skicka lite större meddelanden. Det är också såna här grejer som man bara, oh, jaha, nu måste vi tänka på det här. Ja. För att kunna få upp hastighet. Vi vill bara skicka ett meddelande. Men precis. Göra det lite bättre. Ja, men det är också en grej som man kanske inte ens... Alltså det känns som man måste komma till en viss nivå innan man ens inser att men det här är något vi kan tänka på. För jag tänker att det är säkert inte det första man hittar om man försöker söka på typ Kafka och prestanda eller vad är en välkonfigurerad Kafka-uppsättning. Nej, exakt. Det är nästan sånt som man upptäcker på egen hand. Ja, men exakt. Alltså jag kommer att tänka på när man hör så här John Carmack prata om VR och Oculus Quest och sånt där. Det är lite association för att han börjar prata om såna grejer som att vi har ju liksom trådlösa handkontroller med Bluetooth och det blir ju alltid några millisekunder för det här, så att vi funderar ju på om vi ska skriva våra egna drivrutiner för alltihop och liksom bara riva tillbaka den fördröjningen för att spara lite latens där. Det är något väldigt fint med sådana här, där det blir så specifika lösningar. Ja, verkligen, då man får ta av handskarna och verkligen grotta in. Ja, men exakt. Ja. Är det värt att skriva något helt unikt här? Ja, det kan vara det. Yes. När man har specifika use cases. Ja, men exakt. Det är ju intressant också där. Så här, men på ena sidan den jättehögpresterande datakuben som uppdateras jättespecifikt. Och sen så generella mikrotjänster som jag antar vi ganska indirekt föder kuben med information. Exakt. Det är väldigt så här olika system och behov för olika saker. Verkligen, verkligen. Och det när vi har precis hela systemet av mikrotjänster är väldigt så här command query responsibility segregerat, liksom CQR segregerat, just för att kunna skala delar som funkar, för att samhället, vi jobbar ju mot samhället kan man ju säga. Det är, och samhället som många gör. Precis. Och samhället andas ganska fint när man tittar på grafer på hur vi har, vad vi har för aktivitet liksom, på betalningstjänsten. På natten så går det ner, folk sover klockan 2, ingenting händer på natten. Klockan 6, de första börjar gå till jobbet, swipa korten i bussterminalen. Runt klockan 12 så pikar det, vi har lunch. Det går ner, klockan 5 pikar igen när alla går hem. Och sen så sakta åker det ner mot klockan 2 när alla sover igen och så går det om. Så. Och då vill vi ha system som liksom anpassar sig och skalas till det här. Så att vi har en läsintensiv period, vi har skrivintensiva perioder. Och då är det ju trevligt att bara kunna skala upp de läsintensiva och de skrivintensiva helt frånseparerat från varandra. Liksom. Ja, just det. Klar vinst med mikro där. Precis. Separat. Så att inte maskinerna står och blåser varm luft. Nej, precis. Det blir ju lätt så. Exakt. Ja, men så det är lite coolt att mikrotjänstsystemet det är byggt med segregation i tanken. Liksom. Precis. Och sen hämtar man ut saker och sen bearbetar man dem jättemycket. Och sen så får man något som svarar i konstant tid. Exakt. På dem. Ja, det är häftigt. Vi har ju snackat Kafka, det kan ju leda oss in på event sourcing, är ju ganska intressant liksom. Och
med event sourcing så menar jag verkligen event sourcing. Jag menar inte så här eventdriven arkitektur, utan verkligen event-sourcad arkitektur. Och vad är skillnaden då? Jo, eventdriven arkitektur, det är ju mikrotjänster som liksom svarar på events liksom, men ändå håller ett internt state på annat vis. Men alltså event-sourcad system vill jag påstå är system som ändrar states bara när de får ett event liksom. Så att startar de systemet, då blir det helt blankt från början. Då måste du mata det med event igen för att komma upp till det statet du var i. Just det. Och Kafka passar jättebra för att bygga event-sourcade system som våra mikrotjänster är då. Just för att de har den här fina kön som Kafka är ju för övrigt ett av de få kösystemen som sparar medlemmar på kön. Om man tänker så här IBMs MQ eller Rabbit MQ, då försvinner ju medlemmarna så fort du har läst dem. Det är som Snapchat liksom. Puff, de är borta. Medans Kafka, den håller kvar meddelandena. Och det var ju lite revolutionerande när Kafka kom ut 2012 att vi håller kvar meddelandena. Och okej, jag fick med. Det är skillnad. Du läser meddelandena genom att joina en konsumentgrupp. Och vill du läsa om meddelandena från början, då skapar du en ny konsumentgrupp. Och då kommer Kafka säga att den här nya konsumentgruppen får börja från början i kön och läsa upp. Okay. Och på så sätt så kan du liksom spela om system om du har gjort dem event-sourcade och lagt dina event på en Kafka-kö. Så att det märker att jag undrar hur systemet såg ut för 2 månader sedan. Ja, men då spolar vi om all data från Tinas begynnelse upp till 2 månader sedan. Skapar en ny konsumentgrupp, säger åt den kör och stanna vid det här datumet. Och då kan vi inspektera varför gjorde systemet så här. Just det, du har alltid hela historiken och alla liksom punkter i tiden som du kan tänkas. Precis. Det är ju kraftfullt. Det är väldigt kraftfullt. Men även där gäller det att vara lite smart. För även om man har typ 10 miljoner events och vi har bakat ner så att varje event bara tar 1 millisekund, så tar det ju 3 timmar att spola upp de där 10 miljoner eventen. Ja, men det är inget att göra så. Precis. Precis. Så det gäller att ta lite checkpoints på vägen och vara lite smart på hur man skulle vilja titta tillbaka på systemet sen senare. Men det innebär att om man verkligen behöver göra ett stort test av någonting, så kan man ta i princip en kopia av hela eventhistoriken och sen köra den på testmiljön och se och verifiera vad som händer. Exakt så. Det är ju lite temat idag. Work harder, not smart. Nej, work smarter, not harder. Work smarter, not harder. Det gäller att få dem rätt. Ja, men det är värt att få rätt på, kan man väl säga. Exakt, verkligen. Det är ofta man gör missen, men det är alltid värt att korrigera sig. Precis. Det är superfint. Jag måste ju passa på att pitcha lite då. Men är ni lika nördiga som mig och vill jobba med roliga, snabba system, så sök till banken. Ja, kort och gott. De anställer massa. Jag hörde att det skulle vara något så här. De ville ha in 3-siffrigt nytt antal inom ekobrottsvärlden, där hälften av det var tekniknördar då liksom. Precis. Så att googla SCB, Financial Crime Prevention, så hittar ni säkert någonting kul. Om ni tycker att nörda ner er i sådana här system, det tycker jag är väldigt kul. Precis. Jag har förstått att det är många som lyssnar på den här podden som gillar att nörda ner sig i system. Det är ju fantastiskt roligt. Ja, men det är ju det. Det kommer att finnas länkar i avsnittsinfon också. Det kan vi utlova. Fantastiskt. Ja, men det är ju superkul. Vi kanske borde göra ett längre avsnitt någon gång också. Helt vid sidan av det här med sponsringar och sådana hårda begränsningar i tid. Det vore jättekul. Kan man sväva ut på allting? Ja, men exakt. Typ att Kafka namngavs av Franz Kafka, författare från 1800-1900-talet. Där. Ja, men exakt. Är det den association man vill ha till sitt meddelandesystem? Ja, det är en mycket bra fråga. Jag googlade upp det där och så bara, varför valde han Kafka? Och snubben som namngav det då, han tyckte att jag hade just läst en bok av Franz Kafka. Och det lät som ett häftigt system. Och Kafka var ju bra på att skriva och meddelandekön är bra på att skriva. Så alltså, jag förstår ju hur han tänker. Exakt. Så annars, jag förstår ju, du tänkte också det här med att Kafka är ju liksom känd för att ha sina mardrömsliknande böcker.
Och det är en känsla av att liksom, det är någonting otillräckligt, någonting utanför. Liksom. Ja, precis. Det är inte bara positivt. Exakt, exakt. Vad var det förresten? Det var någonstans jag hörde om något system. Det var också något relaterat till att identifiera misstänkta transaktioner. Mm. Att de omvandlade transaktionsdatan till en bild. Och sen så körde ett neuralt nät som med bildigenkänning lärde sig känna igen misstänkta transaktioner på hur de såg ut. Oj, det är jättespännande. Det är coolt, ja. Men jag kommer tyvärr inte ihåg var någonstans det var. Kan det ha varit någon sånt här... det låter ju som något forskningsprojekt. Kan jag väl påstå. Ja, det gör det verkligen. Men jag får för mig att det var något företag. Jag måste googla på det. Jag får för mig att det var något företag, men... Ja, det är spännande. Coolt. Ja, det finns ju mycket häftiga saker man kan göra. Ja, jag fick en liknande underlig idé här om veckan. Att så här, routrar är ju, och switchar är jättebra på att dirigera saker åt höger och vänster. Mm-hmm. Kan man på något sätt få ner transaktionsriskbedömningslogiken i switchar så kan vi bara routa transaktionerna svinsnabbt framåt åt höger och vänster. Just det. Då har vi lite begränsning i logik dock. Men... Ja, en liten så. Men... men det skulle gå snabbt som attan. Ja, men exakt. Vi gör det på hårdvarunivå. Yes. Sjukt häftigt. Jag älskar när man tar så här, vi tar någonting som är helt orelaterat området och så drar vi in det, typ som bildigenkänningen. Ja, precis. Eller switchar liksom hit och dit. Ja men exakt. Ja, det är väldigt... Det är så man kommer på nya spännande idéer. Inte begränsa sig så mycket. Exakt. Jobba smart, inte hårt. Exakt. Just det. Jobba hårt, inte smart. Just det.